Kan man övergå till att debattera svaret från statsrådet Stenevi, Miljöpartiet, på interpellation nummer 859 av Carl-Oskar Bohlin, Moderaterna. Och innan jag ger ordet till minister ska jag anmäla att även Ola Johansson, Centerpartiet, har anmält sig till debatten. Men ordet går först till statsrådet Märta Stenevi, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, fru ålderspresident. Carl-Oskar Bohlin har frågat mig vad som utgör en acceptabel nivå för handläggningstiderna hos Lantmäteriet, enligt mig och regeringen. Och vilka åtgärder som jag och regeringen vidtar för att Lantmäteriet ska ha förutsättningar att handlägga ärendena inom denna tid. Det är viktigt att kunna möta samhällets och medborgarnas behov samt de samhällsutmaningar som vi står inför, bland annat behovet av fler bostäder. Och därför är det viktigt att vi i Sverige har en fastighetsbildningsverksamhet som är enhetlig, rättssäker och effektiv. Det är däremot inte ändamålsenligt att jag eller regeringen definierar vad som är en acceptabel handläggningstid. Handläggningen av fastighetsbildningsärenden sker utifrån den fastighetsrättsliga lagstiftningen. Det är viktigt att påpeka att handläggningen inte består av ren administration utan av ett omfattande juridiskt utredningsarbete där olika fastighetsrättsliga förhållanden ska klarläggas, mät- och karttekniska åtgärder ska genomföras och gräns eller andra konflikter kan behöva lösas. Detta arbete är viktigt och nödvändigt för att upprätthålla tryggt ägande av mark och tillförlitligt fastighetsregister, vilket i sin tur är en förutsättning för en fungerande samhällsekonomi. Lantmäteriet fick under 2018 i uppdrag att ta fram ett nytt uppföljningssystem för handläggningstiderna inom fastighetsbildningsverksamheten. Idag följs verksamheten upp inom 7 olika ärendekategorier. Utifrån redovisningen i årsredovisningen har den genomsnittliga handläggningstiden kortats i 5 av 7 ärendekategorier. Och i Lantmäteriets senaste tertialrapport för 2021 redovisar de dessutom ytterligare minskade handläggningstider inom samtliga av de 7 ärendekategorierna, vilket är mycket glädjande. Det är givetvis viktigt att handläggningstiderna inom fastighetsbildningsverksamheten inte är onödigt långa, men det är också glädjande att kunna konstatera att regeringens och Lantmäteriets åtgärder har haft positiv effekt för att komma till rätta med de långa handläggningstiderna. Tack. Tack. Då går ordet till interpellanten, Carl-Oskar Bohlin, Moderaterna. Varsågod. Tack för ålderspresident och tack statsrådet för svaret. Ja, det är ju, får man väl säga, en påfallande nöjd bostadsminister som lämnar det här svaret trots att situationen med Lantmäterimyndigheten i Sverige idag är djupt otillfredsställande. Tittar man då i samma årsredovisning som ministern refererar till här i sitt svar så kan man ju konstatera då att handläggningstiden för privat bostadsbyggande från 2016 till 2020 har ökat från 30 till 34 veckor. Området samhällsservice har gått från 88 till 122 veckor under samma tid. Och det är ju naturligtvis helt oacceptabelt. Under de senaste 30 åren så har vi genomgått en stor digitalisering i hela samhället. Den här bör rimligtvis också omfatta Lantmäteriet. Jag vet att den omfattar Lantmäteriet. Men trots det så kostar en lantmäteriförrättning idag 4 gånger mer i reella tal än vad den gjorde 1990. Och handläggningstiderna är ännu längre. Vad är det vår befolkning får för pengarna när man betalar en lantmäteriförrättning? Det måste rimligen också statsrådet kunna svara på. Det är naturligtvis helt otillfredsställande att vi har så här långa handläggningstider. Och jag skulle vilja veta, vad anser ministern? Jag ställde frågan i interpellationen, men jag ställer den igen eftersom jag inte fick något svar på den. Vad skulle ministern anse vara tillfredsställande handläggningstider? Alltså, vad är en acceptabel nivå? Och det finns en ytterligare fråga i detta som är relevant. Och det är ju varför, när vi har en så dysfunktionell lantmäterimyndighet som vi uppenbarligen har, varför bifaller inte regeringen de kommuner som vill starta egna lantmäterimyndigheter
trots att handläggningstiderna på den statliga lantmäterimyndigheten är så långa som de är idag. I ett tidigare svar på den här frågan så sa ju ministern att det beror på bristande kompetens hos de sökande kommunerna. Men det märkliga med det resonemanget är att när regeringen ska efterhöra om den erforderliga kompetensen finns, då frågar man en remissinstans. Och det är den statliga lantmäterimyndigheten. Det känns lite grann att som man frågar får man svar. Den statliga lantmäterimyndigheten vill uppenbarligen inte ha mer konkurrens i sin verksamhet. Och det här är, fru ålderspresident, ett djupt otillfredsställande förhållande. Därför att de kommuner som idag brottas med långa handläggningstider som en hämsko för sin utveckling, de har inte möjlighet att starta nya lantmäterimyndigheter eftersom regeringen nästan undantagslöst, man har sagt nej i 7 av 8 fall sedan 2014, nästan undantagslöst säger nej till etableringen av nya kommunala lantmäterimyndigheter som skulle kunna stärka konkurrensen och också förbättra förutsättningarna för att få ner handläggningstiderna. Tack. Tack. Ordet går till Ola Johansson, Centerpartiet. Tack för ålderspresident. Jag klev in i den här debatten därför att jag tycker att det är en annan angelägen fråga. Det är ju så, om man läser Lantmäteriets egen årsredovisning, att Lantmäteriets styrelse inte är lika nöjda som statsrådet med den egna måluppfyllelsen. De bedömer att nivån är otillräcklig, skriver de själva, och behöver stärka sin förmåga för att korta handläggningstiderna. De skriver osäkerheter i handläggningstid och höga förrättningskostnader är en kritik som når Lantmäteriet. Men den här kritiken når uppenbarligen inte regeringen. Regeringen borde ta till sig av Lantmäteriets självkritik. De redovisar i siffror handläggningstider i de flesta ärenden på uppemot och över ett år. Och det är ju inte tillfredsställande när det gäller privat bostadsbyggande. Så har inte tiderna kortats utan snarare ökat till 34 veckor under de senaste året. Och att en så enkel sak som har justerat andelstal i en vägsamfällighet där alla andelsägare är överens om på vilket sätt det ska delas, enligt Lantmäteriet själva kan ta över 90 veckor. Utan att vara lagfaren ägare till en fastighet man har köpt och betalt så kan man inte ta lån i bank för att göra de investeringar som behövs. Att behöva vänta ett år på lagfart betyder att man kanske missar en turistsäsong om man har uthyrning. Har tänkt ha uthyrning. Du kan inte bygga stallar och hallar för de djur och maskiner som du har skaffat för att du ska modernisera den gård som du nyss har köpt. Upprustningen av ödehuset som du har hittat blir inte av under sommaren som du hade tänkt, så det fortsätter regna in. Det är mycket juridiskt arbete med mät- och karttekniska åtgärder, konstaterar statsrådet. Och det tar tid när det utförs på ett och samma ställe av handläggare som redan är överbelastade. Lantmäteriets arbete med digitalisering är bra och det är nödvändigt. Men det borde ju också kunna öka myndighetens egen effektivitet. Och också göra det möjligt att decentralisera förrättningsverksamheter till kommuner som Carl-Oskar Bohlin nämnde tidigare här. Eller privata företag med ett bibehållet myndighetsansvar. Att nu inte regeringen anger en acceptabel nivå för handläggningstiderna må så vara. Men de gör det ju faktiskt, eller vi gör det faktiskt när det gäller kommunernas behandling av bygglov som inte får ta längre än 10 veckor. Ett planbesked får inte ta längre tid än 4 månader. Och också när det gäller länsstyrelsernas skyldighet att behandla överklaganden. Då kan man sätta mål och ställa krav på myndigheter och kommuner. Men när det gäller Lantmäteriet så tillåter man år ut och in att den här myndigheten fördröjer byggandet och samhällsutveckling på det sättet som statsrådet eller som de själva beskriver i sin årsredovisning. Det är ju det här som är det andra stora hindret när det gäller bostadsbyggande. Det har varit så under lång tid, Lantmäteriets långa handläggningstider. Efter att ha varit en sak som vi har diskuterat under så många år så är det ändå förvånande att det trots att
handläggningstiderna har minskat marginellt fortfarande är ett stort problem med lantmäteriet. Jag tycker att det vore tacknämligt om regeringen kunde ställa lite högre krav på sin myndighet och också ange någon form av målbild när det gäller hur långa handläggningstider ska tillåtas att vara. Tack så mycket. Tack. Då går ordet till statsrådet Märta Stenevi. Tack så mycket. Och jag vill börja med att säga att det gläder mig att frågeställningen om lantmäteriets handläggningstider är uppe för debatt i kammaren igen. Och att effektiviteten inom förvaltningen är av största vikt. Jag ska också understryka att nej, handläggningstiderna är inte tillfredsställande, men det är glädjande när vi ser att handläggningstiderna går åt rätt håll inom 5 av 7 områden och att också tertialrapporten för 2021, den första tertialrapporten, tyder på att vi nu även i de sista 2 områdena börjar få ordning på handläggningstiderna. Jag hoppas att den trenden ska hålla i sig. Ett förslag som vid flera tillfällen har lyfts av oppositionen är att låta fler kommuner inrätta lantmäterimyndigheter. De här bedöms från fall till fall. Det finns grundläggande krav i lagstiftningen kring kommunala lantmäterimyndigheter som bygger på att det ska gå att genomföra en rättssäker och pålitlig myndighetsutövning eftersom det är det detta handlar om. Och i de fall där regeringen har avslagit de här ansökningarna så har det handlat om att man gör bedömningen att det är blir en för liten verksamhet för att kunna upprätthålla det. Vi ser ju också att Statskontoret bland annat har pekat på att det är just det delade huvudmannaskapet mellan stat och kommun och den inlåsning av personalresurser som det innebär som också delvis bidrar till de långa handläggningstiderna. Vi ser helt enkelt inte idag att det är ett självändamål att inrätta fler kommunala lantmäterimyndigheter eller ytterligare fragmentisera den verksamheten och att det därmed skulle innebära att fler lantmätare vare sig utbildas eller blir verksamma. Däremot så ska dessa prövas vid varje givet tillfälle och det är också så det görs. På kort sikt så behöver arbetet framåt vara fortsatt inriktat på att stärka och påskynda den positiva utveckling som ändå har inletts. Och på längre sikt så kommer också digitaliseringens möjligheter att behöva användas för att effektivisera fastighetsbildningen. Lantmäteriet har tidigare gjort uppskattningar att en ökad digitalisering kan innebära möjliga tidsbesparingar om cirka 5-10 timmar per ärende i effektiv handläggningstid. Det här ska ses i relation till Statskontorets konstaterande om att den effektiva handläggningstiden för lantmäteriets vanligaste ärendetyper motsvarar genomsnitt en veckas arbete, det vill säga cirka 40 timmar. Så här finns det stora besparingar att göra på de enklare ärendena. Och att digitaliseringen är den enskilda faktor som har störst potential att leda till långsiktiga och hållbara effektiviseringar samtidigt som vi har tillsatt fler utbildningsplatser för att på lite längre sikt också ha en bättre tillgång till lantmätare och därmed lösa det som är en stor faktor i den här problematiken, nämligen bristen på kompetenta lantmätare som kan utföra arbetet. Tack. Tack. Ordet går då till interpellanten Carl-Oskar Bolin, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru ålderspresident. Ja, men någonstans så bör ju ändå ministern kunna redogöra för att vi har alltså en omständighet och den är att det är samma moment som ska genomföras vid en lantmäteriförrättning som det var när fastighetsbildningslagen trädde i kraft 1972. Då gjordes allt arbete manuellt. Man fick slå i böcker, gräva i arkiv. Idag är detta digitaliserat. Trots det kostar förrättningen 4 gånger mer i reala termer och tar längre tid idag. Alltså det är ju någonting som inte står rätt till här. Och ministerns enda synpunkt på det är att det är bra att utvecklingen går åt rätt håll. Ja, men kan man ens säga att den gör det när det är så marginellt? Som jag precis redogjorde för, privat bostadsbyggande har den genomsnittliga handläggningstiden ökat från 2016 till 2020. Med 4 veckor. Samhällsservice från 88 till 122 veckor. Och sen talar ministern om att låta kommunen göra det här uppdraget. Det skulle bidra till en fragmentisering av verksamheten.
Är det ministerns uppfattning om de 39 befintliga kommunala lantmäterimyndigheter som finns idag? Att de fragmentiserar lantmäteriförrättningsverksamheten? Min uppfattning är att de i allra högsta grad bidrar till att få samhället att fungera i de delar de är verksamma. Och sen säger ministern att nej, det blir för små enheter. Ja, men det kan ju också bero på att det idag i lag är förbjudet för en kommunal lantmäterimyndighet att handlägga utanför sin egen kommun. Vi moderater har ju föreslagit att det ska hävas, det vill säga att en kommunal lantmäterimyndighet ska kunna utföra lantmäteriförrättningar även i andra kommuner för att på så sätt stärka konkurrensen. Vad anser ministern om detta? Kommer ministern ta ett initiativ till en sån lagändring? För det skulle ju då kunna bidra till att det skapas större kommunala såna här enheter. Men det här kokar ju också ner till att hur en lantmäteriförrättning ska gå till och se ut är ju reglerat i lag. Och att då bara lättvindigt skylla på att de här små kommunerna, bara för att det är fråga om små enheter, inte skulle ha erforderlig kompetens. De dimensionerar väl sina lantmäterimyndigheter utifrån den arbetsmängd som man uppfattar att man kommer ha på den lilla orten eller i den lilla kommunen. Och ett betydligt mer effektivt sätt än att bara gå till den statliga lantmäterimyndigheten och fråga vad den tycker om att få mer konkurrens från fler kommunala lantmäterimyndigheter. Det vore ju att istället, om man är orolig för då kompetensen i den kommunala lantmäteriförrättningen, att man ser till att ha en fungerande tillsyn. Alltså det blir ju ett moment 22 när regeringen ständigt säger nej, tyvärr, ni får inte börja handlägga eller ni får inte börja med lantmäteriverksamhet för vi tror inte att ni har erforderlig kompetens. Det blir ju omöjligt att bevisa en sådan sak eftersom regeringen hela tiden bara lutar sig på en remissinstans och det är den statliga lantmäterimyndigheten. Alltså detta är djupt otillfredsställande. Och regeringen har helt uppenbart ingen plan för hur man ska komma till bukt med detta. Det är beklagligt. Tack. Tack. Och det går till Ola Johansson, Centerpartiet. Ett avslutande inlägg om 2 minuter. Varsågod. Tack så mycket, fru ålderspresident. Jag tänker då inte utnyttja mina 2 minuter. Jag hoppade in i den här debatten för att den förekom och för att jag har ställt en liknande fråga som en skriftlig fråga till statsrådet Stenevi som jag hoppas att hon besvarar på ett något lite mer tydligare sätt än vad som har gjorts i den här debatten. Men det får vi återkomma till då. Jag vill bara understryka det Carl-Oskar Bohlin säger om kommunala lantmäterier. Det är anmärkningsvärt att vi har en verksamhet som fungerar i huvudsak bra som inte regeringen är intresserad av att vidareutveckla. En annan aspekt på det hela, det är ju svårigheterna. Vi talar om att utbilda lantmätare. Ja, men dessa lantmätare ska ta anställning någonstans och det är det på ett enda ställe i Sverige och det är väl Gävle. Och jag utgår ifrån att förutsättningarna som en nyutbildad lantmätare att ta ett arbete i sin nära sin hemkommun eller nära den plats där man har utbildat sig kunde vara ett sätt att på ett bättre sätt öka kapaciteten i lantmäteriet. Den andra viktiga och positiva utvecklingen det är ju lantmäteriets arbete med öppna geodata och satsningen som man gör på digitalisering. Jag har svårt att se att en myndighet som ligger så långt i framkant när det gäller digitalisering och är ett sådant föredöme och ger ett sådant stöd till kommunerna inte också ska kunna använda den kompetensen till att förbättra sin egen arbetskapacitet och på det sättet också stödja kommunala lantmäterier eller andra lantmäterier som får myndighetens tillstånd att bedriva en verksamhet under dess överinseende. Både Kristdemokraterna, Moderaterna och framförallt Centerpartiet har många förslag på det här området och vi kommer att återkomma till det i riksdagens behandling av motioner från den allmänna motionstiden lite längre fram. Och det ska också bli intressant att se på vilket sätt, återigen, regeringen beskriver lantmäteriets verksamhet i den budget som vi får ta del av om ett litet tag. Tack! Tack. Ordet går till statsrådet Märta Stenevi. Varsågod. Tack så mycket, fru ålderspresident. Jag kan börja med bara en kort bakgrund. Så sedan Statskontoret presenterade sin rapport Delat ansvar för fastighetsbildningen så har regeringen bland annat bytt ut styrelsen och generaldirektören, tillfört medel till Uppsala universitet för att öppna en ny lantmätarutbildning och också gett Lantmäteriet
i uppdrag att förbättra uppföljning av verksamhet och ta fram analyser över verksamhetens resultat. Och tills dess att de är tillfredsställande så är det ju helt riktigt att det också syns i årsrapporten. Lantmäteriet och sin sida har vidtagit åtgärder för ett effektivare nyttjande av sin personal, förändrat arbetssätt, kontinuerligt utbildat sin personal och också påbörjat ett stort arbete med att ta fram ett nytt handläggningsstöd. Jag måste nog ändå vidhålla att det har gett resultat. Vi är på väg åt rätt håll. I årsredovisningen så framgick det att den genomsnittliga handläggningstiden har kortats i 5 av 7 ärendekategorier. Och i den allra senaste tertialrapporten från Lantmäteriet så redovisar de dessutom ytterligare minskade handläggningstider inom samtliga av de 7 ärendekategorierna. Här finns ett behov av att hålla 2 bollar i luften idag. Å ena sidan är det ingen av oss som är nöjd med handläggningstiderna. Å andra sidan går det åt rätt håll och vi behöver säkerställa att utvecklingen fortsätter. När det gäller de kommunala lantmäterimyndigheterna så är det, vill jag återigen upprepa, att varje ansökan behandlas utifrån sina förutsättningar. Det handlar inte om att börja arbeta med ärendena för att få kompetens, utan det handlar om att ha en tillräckligt stor verksamhet för att kunna ha så många anställda att man kan upprätthålla en rättssäkerhet. Även när det till exempel skulle komma väldigt stora komplexa ärenden och att man ändå ska kunna ha den handläggningen rullande. Och det är också det som prövas och det är också väldigt tydligt i lagstiftningen. Så vi kommer med stor sannolikhet att debattera detta igen tills dess att vi ser att utvecklingen har kommit dit här, att vi har fått ner handläggningstiderna ytterligare eller tills dess att vi ser att det kommer behöva göras nya åtgärder. Tack. Tack. Det går till Carl-Oskar Bolin, Moderaterna, för ett avslutande inlägg om 2 minuter. Tack för ålderspresident. Jag noterar för det första att statsrådet inte svarar på min fråga om det är aktuellt att följa det moderata förslaget om att låta kommunala lantmäterimyndigheter handlägga utanför sin egen kommungräns. Det hade varit ett bra klargörande och jag tror att det är en av komponenterna för att ytterligare stärka förutsättningarna för de kommunala lantmäteriverksamheterna. Sen föreslår ju också vi moderater, precis som även Ola Johansson var inne på, nämligen behovet av att kunna upphandla fler tjänster, behovet av att kunna ta in privata aktörer i olika delar av lantmäteriförrättningsprocessen, även om själva förrättningsbeslutet fortfarande fattas av en kommunal eller statlig lantmäterimyndighet. Och det skulle ju också kunna vara ett sådant sätt, om man fick bättre legala möjligheter för det, att ha en mer flexibel storlek på den kommunala lantmäteriorganisationen. Till syvende och sist så kvarstår den hängande frågan efter den här debatten. Vad avser regeringen konkret göra? Vi moderater satsar ju 50 miljoner mer än regeringen på Lantmäterimyndigheten. Eller kommer satsa 50 miljoner mer än regeringen på Lantmäterimyndigheten. Vi har ett antal förslag för att stärka de kommunala lantmäterimyndigheterna. Och regeringen glider hela tiden undan frågan om varför man så ofta säger nej. Statskontoret har ju därtill sagt att regeringens nya praxis i de här frågorna saknar stöd i lag. Så frågan är, avser regeringen återkomma med ett lagförslag som gör det än svårare att bilda kommunala lantmäterimyndigheter? Tack. Tack. Och ordet går för ett sista anförande till statsrådet Märta Stenevi om 2 minuter. Varsågod. Tack, ålderspresident. Sverige ska ha en fastighetsbildningsverksamhet som fungerar effektivt och likvärdigt runt om hela landet. Det är vi väldigt, väldigt överens om. Nu ser vi en utveckling där vi är på väg att få ner handläggningstiderna i förrättningsverksamheterna till rimliga nivåer. Och det visar också siffrorna som återfinns i Lantmäteriets rapporter, oavsett vad som framförs i debatten här. Utöver det som jag redan har redogjort för och som regeringen och Lantmäteriet har gjort, så pågår också ett omfattande arbete med att digitalisera samhällsbyggnadsprocessen, och där fastighetsbildningen är en del.
Och det är viktigt att fastighetsbildningen blir bättre på att nyttja digitaliseringens möjligheter inom egna processer samt att den stöttar och integreras med hela den övriga samhällsbyggnadsprocessen för att vi ska få en effektivare helhet. Men det finns också anledning att tro att bilden av vad som hindrar och begränsar småhusbyggandet är mer komplex än att bara peka på en myndighets handläggningstider. Det har till exempel nyligen rapporterats i media att flera småhustillverkare har svårt att leverera småhus i den takt som kunderna efterfrågar. Och i Boverkets senaste bostadsmarknadsenkät anger kommunerna främst tre stora hinder för bostadsbyggandet. Höga produktionskostnader, brist på detaljplan på attraktiv mark och svårigheter för privatpersoner att få lån. I det sammanhanget kan det vara relevant att påtala att det är kommunen som bestämmer och planerar för mark- och vattenanvändning i sin kommun och att mark för att bygga småhus i vissa fall konkurrerar med mark för andra ändamål. Och vad, min poäng med detta är att vi har en samhällsbyggnadsprocess som behöver hålla ihop i alla sina delar där lantmäteriets handläggningstider är en pusselbit i detta som vi ska arbeta med men där vi också hela tiden måste arbeta med helheten för en effektiv samhällsbyggandeprocess och ett högt bostadsbyggande. Tack. Tack. Och därmed är debatten med anledning av interpellation nummer 859 av Carl-Oskar Bolin, Moderaterna, om Lantmäteriets handläggningstider av